Cerise är 4 år gammal och hon har bestämt sig för att sova själv i natt. Och Nallen? Nallen ska hjälpa henne till sängen och vänta tills hon somnar. Åh, hon har redan somnat. Så Nallen måste släcka lampan. Cerise hör konstiga ljud, men det är inget att roa sig över. Det är bara Nallen som snarkar. Men vänta nu, det hörs något annat. Vad kan det vara? Under sängen kanske? Ja! Det är ett litet monster. Han har tagit alla hennes skor. Och han vill inte ge dem tillbaka. Men Cerise får en idé. Hon går till hylan där hennes favoritdocka sitter. Hon har jättevackra skor. Och ger dem till det lilla monstret. Han tycker om dem. Och alla blir jätteglada. Tror jag. Ja.